Sommaren 2001, assyriska på besök i Västerås på Arosvallen. De börjar tidigt i matchen med den här fina långbollen som når fram till en forward som blir klippt av VSKs målvakt för dagen, Martin Lindberg. Lindberg stod i mål då Oskar Wahlström hade skadat handen och var borta för spel. Som ni ser, inte en protest från någon VSK-are. Alla såg att straffen var absolut solklar. Framför att skjuta kliver gamle Djurgårdsspelaren och Hammarby-tränaren, den nuvarande Mikael Borgqvist. Målvakten i fel hörn och bollen i mål. 0-1 till Assyriska tidigt i matchen. I andra halvlek, VSK kommer offensivt. Niklas Hikes skjuter elegant med sin fantastiska vänsterfot i det bortre hörnet och kvitterar till 1-1. Slutet på matchen, 82 minuten, hörna VSK. Bollen in, Niklas Larsson ger VSK ledningen med 2-1 bakom en sprattlande Pademba Touray som var utlånad från Djurgården under den här perioden. 3-1 är jättesnyggt. Diagonalboll över, full fart kommer VSK-spelaren, driver in, slår in bollen och vem kommer där om inte Jonas Botold dundrar in 3-1 och det var riktigt läckert. Under den här perioden spelade Fredrik Stenman i VSK. Här är han på dribblingsräd, drar tröjan på assyriska spelaren, har redan ett gult kort, får här således sitt andra gula kort och får lämna planen. VSK vann matchen 3-1.